Nej, nej, inte klicka bort mig nu. Hos Kanal Digital får du just nu testa alla kanaler kostnadsfritt i 3 månader. Du kan se de bästa tv-serierna, men också SHL, Allsvenskan och La Liga och massor av bra film. Sen är det bara att bestämma vilket kanalpaket du vill ha. Nu kan du klicka.